När sötsuget är påträngande och du inte pallar att göra något för avancerat börjar du dividera om att ta den lätta vägen och springa ner till affären för en halv liter baddare till glass. Ska det bli den gamla trogna cookie dough från Ben & Jerry's eller något extravagant från tungvrickaren Häagen-Dazs? När du landar i den tanken så avbryter du hela projektet. För du vet likväl som alla andra att det inte kommer att räcka med ett par skopor. De där förpackningarna var inte gjorda för delning. Ingen följer de där fantasifulla och totalt orimliga portionsrekommendationerna. En sked får tungan att klia. Två skedar får sinnet att pyra. Blink, blink, puff. Någon har trollat bort innehållet och lämnat dig att desperat skrapa botten för mer kärlek. För det är vad glass är. Kärlek. Nej, det får bli något snällare och mildare, bestämmer du. Något du kan mixtra ihop med minimal ansträngning. Nåväl, virtuoso till din räddning. Crema catalana är en efterrätt som många skulle kunna känna igen, men felaktigt kallar för crème brûlée. Cataloniens nationaldessert blandas ofta ihop med dess franska kusin. Den här spanska sötnosen har en distinkt skillnad och egentligen kom många år, sekel till och med, innan crème brûlée. Första receptet kan dateras till 1300-talet, medan den franska äggpuddingen kom till allmänhetens kännedom först år 1691. Skillnaden mellan dessa två är att crema catalana kräver mjölk och kokas på spis för att sedan kylas ner i några timmar. Efteråt som för crème brûlée toppar man puddingen med strösocker för att bränna med ett valfritt tillvägagångssätt. Eller så gör man som virtuoso och häller över en förkokt sockerlösning. Se vad man vill, men det här ljudet blir det svårt att motstå.